Jag skulle ha tagit trapporna. Nu gäller det att inte få panik här. Inte få panik. Vi är snart nere. Vi är snart nere. Jag hatar att stå inklämd så här. Snart är vi nere och då är jag fri. Fri, fri. Tänk om hissen fastnar. Tänk om linan går av. Inte få panik, inte få panik. Snart är vi nere och då är jag fri. Släpp ut mig! Hjälp! Släpp ut mig!